Du har just levererat det fjärde kvartalet 2025 och det var en omsättning som slutade på 59 miljarder, en ebit på 6,3 miljarder och en marginal som alltså nu kommer upp över 10%. Rörelsemarginal på 10,7%. Om du skulle sammanfatta och fylla ut det här siffrorna som jag just gav, hur skulle det se ut då? Ja, men det är ett bra kvartal som visar att vi är på rätt väg. Det är ett kvartal som fortsätter att visa de resultaten som vi visade i tredje kvartalet. Så det tycker vi är ett styrkebesked. Vi har jobbat ett bevis på att de insatserna som vi gör kring att skapa ett starkt, relevant kunderbjudande med bästa värde för pengarna ger effekt tillsammans med god kostnadskontroll i våra operativa kostnader och ett bra jobb med hur vi har köpt in våra varor. Så att all in all, vi är nöjda att vi tar steg framåt med att fortsätta visa en positiv försäljningsutveckling men framförallt en stark lönsamhetsutveckling. Just det, lönsamheten. Resultatet kom in tydligt över förväntan. Varför är det resultatet som kommer så väl ut? Ja, vi ser att det jobbet som vi har gjort runt att stärka hur vi köper våra varor och stärka bruttomarginalen tack vare mycket också ett starkare sortiment som tas emot väl av kunderna tillsammans med god kostnadskontroll gör att vi får en stark positiv effekt i fjärde kvartalet. Sen finns det ett antal externa faktorer som också hjälper oss. De är starka i fjärde kvartalet och det gör också att det totala resultatet blir väldigt starkt i fjärde kvartalet. Men majoriteten kommer från det som vi har i våra egna händer och en fortsatt positiv effekt av det förändringsarbete som vi driver. Men även hjälpt av en del externa faktorer. Det talas mycket om valutan dessa dagar. Dollarn har försvagats mot kronan. Samtidigt så säljer ni ju väldigt mycket i euro. Om du skulle sammanfatta hur valutan och valutaeffekten har påverkat ert fjärde kvartal 2025? För att försöka förenkla något som är väldigt komplext, för det är valutarörelser åt olika håll. Så vi säljer ju i framförallt euro och i US-dollar. En stark svensk krona gör att när vi omsätter omsättningen från euro och dollar till kronor så minskar omsättningen, så där har en effekt på ungefär 7 enheter på topline. Och då har vi en stor del av vår kostnadsbas i svenska kronor, så det motverkar vår positiva resultatutveckling. Å andra sidan så en svagare dollar mot en relativt stark euros hjälper oss att hantera våra inköpskostnader och stärka bruttomarginalen. Så att effekten går åt båda hållen. Den väldigt starka kronan i relation till dollar, den effekten är stark i fjärde kvartalet och blir ännu starkare i första kvartalet. Sen tror jag att den jämnas ut något, men det är vad vi ser nu. Jag minns att det är ett varulager under kvartalet. Ni stänger fler butiker än ni öppnar. Hur ska ni bibehålla tillväxten ändå under kommande månader här under resten av 2026? Att vi sänker varulagret är positivt. Det är ett kvitto på att kunderna har uppskattat våra kollektioner och att vi har sålt dem i stor del till fullpris. Så att vi går ur året med ett relevant, uppdaterat färslager. Det är positivt för vår tillväxt. Så det är bra. Vi har löpande jobbat med att optimera vår butiksportfölj så att vi finns på relevanta lägen där det finns en stark kundefterfrågan i butikslägen som vi vill vara. Det har lett till att under 25 har vi fortsatt stänga fler butiker än vad vi har öppnat. Det kommer vi även göra under 26, men då ser vi att de butikerna vi öppnar är större och starkare än de som vi stänger. Så då får vi från att ha haft en något negativ nettoeffekt av stängningar, öppningar och ombyggnation under 25 så blir det en något positiv effekt under 26. Så att det optimeringsarbetet börjar faktiskt nu att ge positivt stöd till försäljningen. Sen är det arbetet med att stärka kollektionerna, att uppdatera butiksupplevelsen både fysiskt och digitalt. Det sammanfattat är det som ska ge en ytterligare skjuts på försäljningen framåt. Så inga stora radikala åtgärder för att få fart på tillväxten, utan att optimera det ni har just nu? Ja, men radikalt är det att verkligen kraftsamla kring att skapa fantastiska kollektioner och starka och relevanta produkter med bra värde för pengarna. Och det är ett stort ambitiöst arbete som innefattar både vår varuförsörjningskedja, det innefattar vår designorganisation, det innefattar vår produktutvecklingsorganisation, hur vi samarbetar med leverantörer. Det är en enorm kraftsamling runt att skapa ett starkare, mer relevant H&M som verkligen är absolut bästa värde för pengarna för kund. Var finns den starkaste tillväxten? I befintliga butiker eller i er digitala affär?
25 som helår har varit ett år när vi gjort ett stort lyft i den digitala försäljningen. Vi rullade ut en helt ny uppdaterad digital butik som verkligen lyfter produktens kvalitet, den inspirerar kunden, den känns mer relevant ur ett modeperspektiv. Det har kunden svarat väldigt väl på. Vi har även förbättrat sökfunktionalitet, storleksrekommendationer. Så den digitala butiken växer starkt och sen ser vi att det finns ett antal försäljningsmarknader som växer bra. Vi såg en fin utveckling i Polen, vi har sett en stark utveckling i Indien har presterat väl. Vi ser att det finns ett antal tillväxtmarknader som presterar bra. Och sen öppnar vi butiker i marknader och fått väldigt fint gensvar. Det som står ut absolut mest positivt är Brasilien där vi öppnade den första H&M-butiken i höstas och har nu 4 butiker och planerar att öppna ytterligare 7 butiker under 2026. Intressant. Slutligen, här i Sverige så diskuterar man ju väldigt lokalt, men också om återhämtningen. Om konsumenten har återhämtat sig. Om du tittar på Sverige och blickar ut över resten av Europa, hur ser du att konsumenterna agerar just nu? Tittar vi på Europa som helhet så är det ett utmanande konsumentklimat. Det ser vi på marknadsdata och även vad konkurrenter rapporterar. Dock så såg vi i 4:e kvartalet i Norden en positiv utveckling, vilket var extra kul att se. Men Europa som helhet är ett utmanande konsumentklimat.